Jag ska skaffa akvarium, om någon är intresserad. Vi är alltid intresserade av alla de där grejerna. Men... Hej! Hej! Hej, tjejen! Hej! Vad heter du då? Jag heter Claudia, jag är 19 år och bor utanför Malmö. Och du bor satt i Malmö? Utanför. Utanför Malmö? I Klagrup. Vad jobbar du med annars? Jag är bartender på kulturbolaget i Malmö. Så vad tänker du sjunga? Jag tänkte köra Maybe I Will Learn av Reese. Skitkul ska bli. Det känns bra. How many times must a girl's heart break before she finally learns that every single word they say is fake and when they leave it burns. I've got nothing left so you can take it. Promise me you'll tell me when you're done. And if you find some hope, you better break it. 'Cause baby, I don't like what I've become. I don't like the silence sleeping in between us. I don't like the feeling when you make me jealous. I don't like the weakness. I don't like to lie. Hate the way you close down every time I cry. Every time I wanna talk, you make it so impossible. Even when I'm innocent, you're holding me responsible. Strip another piece of me, take away my dignity. Never show me sympathy, and maybe I will learn. Maybe I will learn. Jag vet inte, ska vi rösta eller? Jag säger så här. Du har nerver och du är lite sammanbiten och stel i käkarna. Vad tror jag? Tror jag att du kommer kunna släppa på det då inom loppet av den tid vi har på oss här? Såklart. Det tror jag. Så för mig är det ett ja. Tack. Och om Kishti tror att du kan fixa den biten så tror jag på dig i det stora hela. Mm. Så jag säger också ja. Så det är ju klart att du ska vidare till Stockholm. Oh, det var ju självklart. Det hann inte mer än att komma in.